Och vet ni vart vi är någonstans? Nej, jag vet, det är jättesvårt att gissa. Men vi är faktiskt i Nol och det ligger bara en knapp halvtimme norr om Göteborg. Och här hittar vi dagens vinnare. Har jag någon Ingemar här? Hej! Här du, Ingemar! Du har hela 9 lotter. Det betyder att du härmed har vunnit 135 000 kronor att resa för. Helt okej! Va? Och, tack! Ja, men såklart. Grattis! Tack! Varsågod. Tack du! Ingemar, yes. Jag vet att du skulle vilja åka långt. Typ Kuba. Typ Kuba. Tänkte du bjuda med dig några på resan? Ja, bjuda familjen. Blir det? Ja. Nu lyfter vi upp Ingemar. Precis. Här och så hissar vi honom rakt upp i takstolarna. Nu tar vi tak. Nu ska vi in och överraska Veronica som sitter och gör sig fin hos frissan. Här sitter du och gör dig fin, Veronica. Har du reseplaner? Inte jättemånga. Fast du kommer få nu, därför att det är nämligen så här att du har vunnit 15 000 och 30 000 kronor i resepresentkort. Åh, tack snälla. Och vad jag har förstått så skulle du vilja åka till New York. Ja. Vad är det du vill göra där? Jag vill springa tjejmilen nästa år. Vilken tur att jag träffade på dig, va? Otroligt. Jag kramar om dig i alla fall. Stort grattis. Sara, ja. Du har 3 lotter och det innebär att du har vunnit 15 000 kronor, 30 000 kronor och 45 000 kronor att resa för. Ja, man tackar. Varsågod och gratulerar. Tack så mycket. Har du något önskemål vad någon favoritresa skulle vara? Ja, till USA. Var någonstans i USA skulle du åka då? Till södern. Nu blir det av, vet du. Ja. Tack så himla mycket. Skitkul. Jag ska krama om det. Ja. Tack så himla mycket. Här inne hittar vi Rolf och Rune och de är bröder. Rolf, du har 2 lotter i lotteriet och detta innebär 30 000 kronor i resepresentkort. Så vart tror du att du kommer vilja dra iväg? Ja du, jag har inte så där mycket för att ut och resa så det kanske blir någonting inom Sverige då. Tror du det? Ja. Stort grattis i alla fall. Tackar. Rune, eftersom du har 8 lotter så får du 8 resepresentkort till ett värde av 120 000 att resa för. Och hjärtans kär. Ja. Nu kan du plocka med dig allihopa. Ja, jag kanske inte reser, men det kanske är någon annan som reser. Är det så? Ni är inga resesugna herrar. Nej. Men hörde du, då enas vi om att vi åker till Gran Canaria allihopa, eller hur? Tänk vad roligt vi ska ha. Ja, det hade varit skönt.